Har du någonsin känt den här oron för ett barn, att ett barn kanske far illa, men också en osäkerhet på vad du kan göra, om du kan göra någonting? Under den här utbildningen så går vi igenom vad du kan göra. Vi kommer prata om orosanmälan, vad det är för någonting, vad lagen säger och vilken typ av hjälp du kan få från socialtjänsten när du känner en oro för att ett barn far illa på något sätt. Jag som håller den här utbildningen heter Paulina Granado. Jag är beteendevetare och arbetar med frågor som rör barns utveckling och barns rättigheter.